Här har vi Johan Peter Stonkon. Först av allt hjärtligt lucka för Marströt nu. Tack för det. Ja, nu är vi kommit till ändan och till stand överst. Hur ser känslan? Helt fantastisk. Jag har alltid haft det första fället som klarar att vinna. Att så vinna skall nu. Det är det. Det är det. Så skriva så. Fantastiskt. Ja, en dubbel gripe. Två är en stora parst i Ötlesner. Två är vänner och kvinnor som vann griperna via vinna Färjemors det sista weekend och nu vinner det vi mannen och så spelar vi här. Följde till att du klarade att bära allt detta gott. Ja, nu är det spärret. Det är alltså kvinnorna är näck lagar som gör det gott och mannen är att lagar gör det gott. Så det är bara en liten parst av det. Men det är otroligt stort att kunna få hem för gott med det. Det är fantastiskt. Ja, är det ett år som har sant vi glömt i Sörvaj? Ja, det räknar vi. Alltså, det är första fällan i närkant och i Färjön som har uppnått det där. Så allra helst vill jag inte glömt för någon annan att göra detsamma. Ja. Tack för det här, Jan Peter, och en för till lucka. Tack.